Nu är jag i Nis och målar kurs. Och det är en sån superbra grupp. Det är så fantastiskt att jobba och få den lyckan att få jobba med och kurser så här. Och sen är ju gruppsammansättningen fantastisk. Vi är uppe i Chateau i Nis, alltså uppe i Slottsparken. Vi kommer att gå ner och äta sen hos Eva på smultrongården. Eller hon som har smultrongården. Och här sitter de och målar. Det är, de är 14 stycken deltagare. Ja, det är helt underbart. Och vi har håller på målat med landskapsmåleri igår. Idag har vi pratat om olika konststilar. Och det är väldigt mycket folk här uppe. Vi målar med torrpastell och akryl i kombination. Och det är ju fantastiskt roligt. Vi är ju här uppe där det är otroligt populärt att vara. Och det är jättemycket folk står och tittar. Och vi bor på hotell. Precis i, ja, men i Gamla stan. Ja, kanon. Vi har ju jätteskönt väder. Vi har ju haft sån värme. På eftermiddagen sen går vi ner till vattnet och målar. De alternerar och sitter i solen och skuggan. Och du sitter på backen nu, Sanna. Jag tycker att det var jättebra det där med torpastellen. Vad nöjd jag var med det. Ja, den är fantastisk. Ja, men det är, titta, för hon gör exakt så som jag visade nu. Hon har målat med akrylfärg och lägger på torpastellen. Du, den här är så bra, den här målningen. Vi har hållit på och pratat om det här med naivistiskt. Att måla med naivistiskt. Du har gjort en suverän tolkning. Alltså, jag älskar den här. Men alltså, nu är det bara här som, men det får jag vänta. Ja, men du kan sen ta en pensel och göra stora kraftiga drag med akrylfärgen. Så. Så det var allt nu. Tack att ni var med.